eftermiddag. Varmt välkomna ska ni vara till den här något bättre mentalt dagen. Jag heter Johnny Hagman och är president i Ängelholms Rotary Club. Vid sidan av mig har Magnus Herbst som är president i Ängelholms Rotary Club. Hej allihopa och välkomna och tack för att jag får stå här och prata med er idag. Malin heter jag och idag så är jag här som representant för föreningen Kedo. En bit i vår stödfunktion som är väldigt, väldigt populär och brett utbrett använd idag, det är färdighetslistan. Och den ser ut så här. Och på baksidan så står det, innan du skadar dig själv, ställ alltid dessa frågor. Och sen är det ett gäng förslag på frågor. Vi kommer då från nätverket Fusit. Ett nätverk som finns i nordvästra Skåne kommuner. Och riktar oss till barnfamiljer som har det lite svårt och de behöver lite stöd. Vi är ett helt ideellt nätverk och vi kan skryta med att vi har inga som helst omkostnader på vår verksamhet. Jag gick till tentasalen och bara satt där och fikade och chansade på några av frågorna. Jag visste inte ens vad tentan handlade om. Allt för att folk skulle få uppfattningen av att okej, han är här, han gör tentan, han har koll på läget. Allt är som det ska. Sen ser jag hur det rullas in en bår så här framför mig med en äldre kvinna på. Och då tänker jag bara att jag är inte ensam i det här rummet. Och det är det sista som jag kommer ihåg innan jag faller i koma. Och en person som är hjälpsökande, om den får det här bemötandet så kommer det i sin tur leda till att man orkar kämpa. Man orkar gå vidare och söka hjälp. Men först skulle jag vilja att ni funderade lite på begreppet psykisk ohälsa. Vad betyder egentligen psykisk ohälsa? Vad menar vi med det? Men jag kan verkligen konstatera att de här föredragen och föreläsningarna vi har fått ta del av idag har varit helt otroligt fantastiska och informativa. Vi kan tillsammans ta de här stegen för att du ska få den hjälp du behöver. Men jag är ju också en kommunrepresentant, eller hur? Jag är också här för att påminna er om att nej, kommunen bedriver inte vård och behandling. Det gör vi inte. Men vi finns här. Kommunens hemsida. Och med dessa ord så vill jag säga tack till alla er som har varit här idag, till alla de som har föreläst och till Rotary som har arrangerat den här dagen. Tack så jättemycket.